Tjena YouTube, välkomna till en het video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag och klockan är 5 och det är dags för skinsen bestämmer. Och denna gången så kör vi kategori sommar. Jag vet att det är lite tidigt men det känns ändå som att sommaren är runt hörnet. Så jag tänker ändå att sommarkategorin är fett nice. Men tumma jättegärna upp videon om ni gillar det jag gör här på YouTube. Subscribe också om ni är nya här. Och vill ni supporta mig extra mycket så använder ni gärna CreatorCode Kebab i shoppen. Och tack till alla er som använder min CreatorCode. Doppa min videon, ha det fett, vi ses, hej. Och då behöver jag allas hjälp nu att hitta sommarskins. Förra gången körde jag i Magiker och jag vann inte på den. Det blev en nunshot. Så kan ni ge mig några bra sommarskins namn? Nej vänta, har jag ens några sommarskins? Nej, vi kollar här från uppifrån och ner. Vi söker på sommar istället. Det kanske ger något. Summer. Här. Midsummer Midas. Vänta, har jag gjort detta innan? Jag måste bara kolla. Jag har gjort midsommar bestämmer, men det är väl inte samma sak? Eller hur? Sommar och midsommar är ju helt olika grejer. Visst? Ja, då börjar vi här då. Vi tar med Midas, okej? Okay? Midsummer Midas. Det är ändå somrigt, tycker jag. Har ni någon annan? Summer Sky. Är detta somrigt eller? Eller varför heter hon Summer Sky? Snorkel upp sig lite somrigt. Nah. Beach kan jag söka på. Beach Bomber hade jag med på midsommar. Så den kan jag inte ta. Surf Witch. Varför kommer hon här upp när man söker på beach? Demon Beach Set. Är detta somrigt eller? Är det somrigt? Faktiskt. Jo, det är det. Är detta verkligen sommar? Tycker ni det? Ja. Oh my god. Ska jag sjunka till denna nivån och ta med en aura? Holy shit. Summer Sky. Jag tar med Summer Sky. Det är faktiskt somrigt. Hon heter ju till och med Summer. Då kan du inte säga nej. Dynamo kan jag ju inte ta med. Hon då? Surf Rider? Är det somrigt eller? Det är det väl. Det är lite somrigt. Det är blått med. Det är perfekt. Det är då Sunbird. Är det somrigt? Ja, vi tar med henne med Sunbird. Här har vi någon med blommor. Är det somrigt eller? Eller är det blommor? Det är kanske inte ens blommor. Nej. Alltså är detta ett sommarskin? The Brat. Eller? Alltså det är korv med bröd. Det äter väl alla på sommaren. Finns det inget skin med borgare? Hamburger. Burger. Oj. Det då, är det somrigt? En grillad borgare på sommaren. Den är lite rolig. En borgare. Okej, vi kollar här då. Vilka har vi fått in här nu? Okej, 8 stycken. Här har vi 8 stycken somriga skins i Fortnite. Och då är ju frågan, vem ska tas bort? Vem är minst somrig? Alltså min somrig skulle jag väl ändå säga denna, eller? Sunbird, den har ju inget somrigt på sig alls. Ska vi ta väck borgaren och... alltså borgare äter man på sommaren, men det kanske räcker med en maträtt. Vi tar väck borgaren och Sunbird. Är vi nöjda då? Men denna då? Tycker vi detta är somrigt? Okej, vem ska väck? Surf Witch eller Sunbird? Vem ska bort? Surf Witch eller Sunbird? Ja, vi tar väck den. Så, här har vi 6 stycken riktigt somriga Fortnite skins. Vi har Midsommar Midas, Sommar Sky, Surf Rider, Surf Witch, The Brat och Aura. Fan, kom Aura med i bilden, det vet jag inte, men det kör vi på. Då är ju frågan, har vi några rarities till detta eller? Eller? Finns det någonting givet? Hon här kan ju vara blå kanske. Vilken färg påminner hon här om ni tänker efter? Ska hon vara mythic slash exotisk? Det känns lite som det eller? Hon får vara mythic slash exotisk. Och då behöver vi någonting på lila. Och lila, då tänker jag ju ändå lite som rosa. Hon här har lila armpuffar. Så vi kör sky som lila. Vi kör den här som grönt. Det finns ingen logisk förklaring varför, men det bara är så. Och så kör vi korven som grå, okej? Okay? Är detta en ny style eller? Utan hatt? Jag har aldrig sett den här utan hatt. Okej, okay, så då har vi alltså gråa vapen, gröna vapen, gråa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic slash exotisk. Och så sätter vi det på random och så kör vi. Första sommarskinnet ut på rakning. Vem har vi? Sommarsky. Och detta är lila vapen. Det är RIP. Alltså den här hemliga båten, den finns ju inte. Har någon sett den? Ärligt? Jag har kollat överallt. Nej, det är kört. Detta är ju lila vapen och dagens första fråga är så här. Vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med gråa, gröna, blåa, epic, legendary eller mythic slash
exotiskt. Jag tror att det blir en one shot på Epic. Du behöver väl inte landa på den här kraschade blim. Vänta, är detta den dåliga kraschade blim? Alltså, wow, den har väl inte ens någon låda. Det här är ju kört. Det blir ingen one shot. Det blir ingen one shot på detta. Jag vet inte ens var jag har landat. Var landar jag? Jag vet inte var jag ska landa när det är Epic. Alltså, har ni något tips? Ni kan också rösta på none shot. Det är ju om jag inte vinner alls. Ja, ah, den är perfekt. Ja, ah, jag får fiska. Det här känns långsökt. Det här känns jäkligt långsökt. Ja, ah, men alltså stor risk att jag hittar lila här eller skön harpun här. Ja, ah, visst är det. Har jag suttit och hållit på att fiska vanligt fiskespö? Nu kommer jag ju hitta det. Lila. Kolla nu här. Jag kallade. Där ja. Det är någonting med harpun att man alltid får lila. Jag vet inte varför. Ja, ah, men alltså wow. Nice vapen. Kan jag inte bara få upp en pump här eller? Alltså det är här en jäkla griefern. Alltså ärligt talat nu. Ska jag döda den här eller? Ha? Det är griefbananen. Det är Twitch Erik. Ja då! 95. Ni får bestämma. Ska jag döda han? Bananjäklen. Eller inte. Let's go! Där har vi han! Han är död. Nu fick ni som ni ville. Jag dödar honom. Han hoppar ner och fall damage. Jäkla griefer. Men vadå? Det är väl inte taskigt att döda bananen? En griefer. Han bara kom in och pajar för mig ju. Han är ju värre än den snälla stringsnipern. Fotbollsspelaren. Okej, vem gillar ni mest? Minst. Bananen, fotbollsspelaren eller Twitch Erik? Det blev väl Erik. Ah, oh, nice. Nu ska jag upgrada. Nej, förlåt Twitch Erik. Det var inte meningen. Ooh, vill jag ha bollar? Ja. Nu skiter Rift och tar bollar. Det är mer nice med ett par bollar. Ännu mer bollar. Gött är det. Let's go allihopa. Dagens skämt. Jag har inga skämt kvar. Jag behöver folk som skriver in till mig på Instagram. Men jag har kollat vad folk skriver på Instagram. De flesta skriver ju typ det här. Alltså alla skriver de här vanliga typ. Fryser du, gå in och ställa i hörnet för där är det 90 grader. Varför fick bajskommor till polisen? Han kände sig utpressad. Det är typ sådana alla skriver. Jag behöver ju exklusiva. Alltså, googlar man så här, skämt, så kan ni inte räkna med att ni kan ta ett skämt på sida 1, 2 eller 3. Utan ni får gå in mer på the dark side. Bläddra fram några sidor på Google innan ni hittar ett skämt som jag inte har dratt. Jag har en kill och det är på den snälla bananen, det är RIP. Jag ska hitta skämtet nu, det var faktiskt roligt. Har ni hört skämtet om jägaren? Här har vi skämtet, är ni med? Dagens skämt. Kan vi få lite hype i chatten? Ha? Edvin har skickat in detta. Ha, här är skämtet. Två jägare ute i skogen och så plötsligt kollapsar en av jägarna. Han verkar inte andas och hans blick är tum. Den andra jägaren sliter upp sin mobiltelefon och ringer 112. Och 112 svarar och så flämtar jägaren. Min kompis är död. Vad ska jag göra? Och så säger polisen. Ta det lugnt, jag hjälper dig. Försäkra dig först om att han verkligen är död. Sen blir det tyst ett tag och så hörs det ett skott i bakgrunden. Och så kommer jägaren tillbaka och säger, okej, nu då. Fy fan, alltså det var världens längsta uppsats som skämt. Hängde någon med? Alltså det skämtet var så långt så att jag glömde att jag skämtade. Men fy fan, vad bra det var. Oj, oj, oj. Fattade inte. Polisen sa ju försäkrade att han verkligen är död. Och då dödade ju han andra. Oj, jäklar. Du har ett HP, brush. Nej, han snor honom. Fattar ni skämtet eller ska jag förklara en gång till? Alltså, det var ju långt och långsökt. Okej, okay, förklara. Ja, så. Ja, men alltså, det bara är så. Fattar ni? Oh, den tar vi. Nu vill jag gärna kunna poppa denna fetingen, okej? Okay? Innan du ska hålla på. HP! Det här är ett svett. Oj. Alltså, är AK'n bättre än denna? Vanliga AK'n? Är den bättre än sideway-skiten? Nej! Jag är så dålig! Jag är sämst. Jaha, blåa vapen då allihopa. Tror vi på detta? Var det någon som tog blått? Ja, såklart får jag lila. What are those? What are those? Jaha. Ska man gå och lägga denna pumpen i tält kanske?
Kallar ni detta för pump eller kallar ni det för en striker? Här har vi en. Nej. Snälla bananen. Bra. Om du nu tror du är så snäll, kunde du ju gått och hämtat lite vapen till mig? Så jag fattar inte. Det är kört alltså. Döda inte. Han, jag tänkte inte ens döda han. Han dödade sig själv. Han är väl ledsen nu. På allt jag sagt om honom. Ah, kolla här då. Ah, det här är fett nice. Äntligen har jag hittat ett tält. Det händer ju inte var dag. Då gör vi sånt så här. Vi lägger in den. Så. Ja. Nu har jag detta epic eller legendary vapnet med. Och så bara lägger jag in det här. Kolla här. Det här är IQ. Alltså vadå? Aha. Aha, kolla där. Det står så previously stashed item is not available. Alltså min hunting rifle eller det. Ja, men kolla, vad är det som händer? Vänta, vill jag ha? Ja, vi tar den då. Så. Eller? Ja, minigun känns faktiskt trash. Om jag ska vara helt ärlig. Nu behöver jag bara en blå pump. Sen är vi Gucci. Alltså det här är ju service. Från grandpa. Var det en pump? Ser ut som en pump där på bilden. Grandpa service. Det gillar vi va? Grandpa, det betyder ju farfar. Och han står där och dansar på någon annan som han precis har dödat. Han här ska få smaka på karma. Dansar man på dem man dödar, då är man inte sportsman. Eller hur? Inget sportsmanship där. Ja, vi har. Blir det en two shot? Det är blå som vinner. Dock så har jag den sämsta shotgunen nu. Eller nej. Det var den jag tyckte var... Alltså, säg inte att jag ska dö av den här jäkla bussen igen. Förra veckan blev jag soload av en bil. Han är död. Achilles häl. Död. Nice är det. Kom igen nu Britt-Marie. Shop. Fan. Ah, nu har jag hamnat i en liten knivig sits här. Det här är inte bra. Oh my god, lord. Fan är båten. Jag har inget fordon nu bara för det. Vad är det där? Det här var väl inte tur. Kolla nu här. Jag kommer få båda de här två. Ja, det var för fan ett armored skit. Första man på rakning. Aj, brinner mina fussingar. Fussingar, har ni hört det? Nej, jag missar den. Oh, men lägg av! Så ja. Alltså jag ska ha den här. Ah, mitt aim! Fan med! Mitt aim suger! Oh, läskigt. Kom igen, ställ upp där då. Gör den igen då. Gör T-pose. En för alla, alla för en. Banana, I love you. But not enough! Ja, snart kommer jag bli bannad. Oh, det är ett svett. Det här är ett svett. Riktigt svett. Här har vi tredje killen. Det var ett svett. Svett deluxe. Här har vi en till. Men vad händer? Varför hoppar alla in i mig? Alltså bra. Hur kan det ta så mycket? Jag fattar inte. Vad är det som händer? Jag dör av noobs.
Så är det A på engelska. A. A. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, U, Z, U, L, O. Var det rätt eller? Jag trodde det var bananen, det här parasollet. Där har vi den! Så ja, Britt-Marie. Alltså, kommer jag kunna ta en tank med detta? Ja, det är klart att han är med på mig. Var det inte samma kille som jag dödade förra gamet? Är det någon sån här AI som spanar in här inne eller? Detta vapnet är typ 70! Ja, 70, what the hell? Det är underskattat det där vapnet. Alltså det, jag har inte byggt på jag kan fan inte bygga länge. Jag känner mig som en jäkla pleb. Oh my god. Tar vi han. Tacka. Hade han något gössigt till mig? Skit i bollarna. Jag brukar använda bollarna men nu vill jag inte ha dem längre. Vad fan är medmisten då? Jag håller i den. Åh, herregud. Herregud. Alltså det där var kaos. Jag landar fan här. Fan ska dö. Han här ska dö 100%. Wow. Better luck next time, buddy. Better luck next time, buddy. 100. Nej. Är han död? Rakt i fiset. Så kommer det börja brinna här på dem. Där ja. Då är det mina kills. Alltså vad är det för sjukt vapen jag håller i? Vad heter detta vapnet? Fy fan vad sjukt. Vad är detta för chickens? Spännande. Där, va? Ska vi rutta jäkligt långt. Alltså han vinner den. Det där är så jäkla rip. Varför jag skulle snåla på mina armored freaking walls. Oh my god. Alltså hur vinner han på den? Det är helt sjukt. Kör vi här gråa vapen. The brat. Alltså hur fick han 50 mats? Kan jag få köpa en här av Jonsi nu? Vänta, det är inte ens han som säljer The Dub. Nej, det är kört. Det är inte ens han som säljer den. Fan med. Det är han andra banan eller han friskis och svettis killen här borta. This is the end allihopa. Det är över. Det är över här på Keb AB, tror jag. Det här är mythic slash exotiskt. Om jag inte spelar detta jäkligt smart. Här, gympakillen här inne. Vad gör jag om gympakillen inte finns här då? Han är ju inte ens här. Vad gör jag då? Men hallå, vad är mythic slash exotisk killen? Oh my god, är jag tvungen... Åh, herregud, det här är ju RIP. Nighthawk! Nej, det här är ju kört. Kör nu då, tillsammans. Tillsammans är vi starka. Okej. Den sniperkillen satte mig från 3000 meters avstånd.
Där har vi det. Veckans skinsen bestämmer. Det blev tyvärr en nunshot igen. Det var jäkligt dåligt. 2 veckor i rad har jag inte klarat det. Jag kom 2:a och förlorade på något bullshit sätt. Men i alla fall, se detta på YouTube. Dra en stöd, like, subscriba. Använd kritikot, kebab, bajtkoppen. Så ses vi. Ha det fett. Aj.